Hei, og velkommen til en ny vloggis. Det var alt for lenge siden. Det er Lina for the win. Er det? Hør du meg? Fan, altså, sensommeren har verkligen kommet tilbake. Det ser så fint vær da. Er det typisk, liksom? For alle har semester, det vil säga juli. Var det piss vær da? Juni. Det var superfint. Augusti, ja, sådär kanske. Men det är ändå då man har semester som, ja, de flesta liksom har det. Och så nu, så jädrans fint väder. Det är lite typiskt, får man väl lära säga. Jaha, vad händer idag? Det händer så mycket som att både Gabriel och Ludvig är på körskola. Och Liam har match ikväll. Han har även fått förfrågan av Faceit och spela CS2 på deras plattform. Det är fan mäktigt att få en förfrågan om det. Det är bara de stora killarna som får det. Men ja, och lilla Liam, han är kanske stor. I alla fall i CS. Så jag tänkte att vi drar igång en mysig vlogg. Det är... Vad är det? Det är så mycket som en barnfri helg. Adam och Liam stannar typ på lördag. Och Gabriel och Ludvig åker till sin pappa på fredag. Så halvt barnledigt. Super! Inväntar även Willis. Bara en liten påfyllning, inte överdrivet mycket mat, men en påfyllning behövs. Och det är så jävla smidigt, är det. Så därför blir det plus matsmart faktiskt. De kommer med en halv leverans ikväll. Bokat eller beställt jättemycket läsk för att inför Gabriel Ludvigs öppet hus vi ska ha för dem ju som... Ja, nu när de fyller 18. Så jag tror jag köpte 160 burkar. Plus att Marcus får ju sitt genom samarbete och så. Så att vi har, så att det blir över och så. Men jag menar, det blir ju, ja, det dricks ju liksom. Så att det är ingen fara. Köpte mest det sockerfritt också. Det är bättre. Så det inväntar jag ju också såklart. Ja. Det blir en bra dag, även denna. Halloj. Tackar. Hej då. Den har gått super också. Oj. Jag kan bara ta den. Ja. Men alltså kolla, lite onödig, en påse på... en påse, kolla. Det gillar inte riskakor va? Nej. Alrighty! Hemma, inte så mycket denna gången, men det sa jag ju till er. Liksom en påfyllnad så. Något som ni har märkt är ju att den här damen vill ha allt och lite till hemma. Jag trivs bäst när jag kan laga precis vad jag vill när jag känner för det. Och lite så funkar det i detta hemmet. Har allt hemma. Alltid i princip. Nu ska det in. Ska det. Så det gör vi nu. Thank you.
satt i sin ordning igjen. Massor med mat. Gött som fan. Idag är det torsdag. Det betyder att alla killar har städning av sina rum. Det är rätt gött. Då får man bort de här högarna. Vad fint. Och dammar och så. Det behövs. Och samtliga Gabel har påbörjat det här. Han har väl, ja, ni ser, skurtrasa och så där. Så ja, det var nice. Här ligger vi och tar igen oss lite innan alla grabbar kommer hem. Jag spelar Betapet. Gör ni också det? Det är riktigt bra för hjärnan faktiskt. Det är bra övning. Lär dig en massa nya ord också dessutom. Så spelar ni inte så... Så börja. Det är ett bra tidsfördriv. Och så man tar en kopp kaffe, lägger lite ord och spelar med min mams. Bland annat jag spelar med många ju. Men bland annat henne. Så det tycker jag att ni ska börja med faktiskt. Jag och Exist chillar en stund till. Han sitter och tvättar sig. Nej. Eller? Jo. Oj, lyfter sig. Nämen, titta vem som kommer gående stå. Det är en liten luddekudde som har varit på körskolan. Han har säkert kört med motorväg idag. Haha, han slår oss. Riktigt nice väder idag, igen. Nämen. Hemma. King is home. King is home, ja. Så är det sådana Max också är hemma? Ja, yeah, ja. Yeah. Det är klart. Hur gick det? Det gick bra. Vad var det du körde? På motorväg? Nej, jag körde stan. Eller så vi trängde den. Eller var på filbyte och röjus och sånt. Ja, inte start och backe. Vi fick av på det här idag, sa han. Han ville visa mig Sveriges finaste balkong. Så är det på skämt. Så är det bara så här. Ja, så typ så här brant. Kör upp så här. Så är det 90 kronor direkt här. Ja. Så jag att man skulle stanna där och sen starta. Mm. Så att... Gick så bra då? Ja, fick mig inte stopp första gången. Men... Ja, okej. Okay. Jaja, men alltså det är... Men han blev glad ännu igen när jag hade parkerat. Du är duktig på parkeringar. Och nu sa han faktiskt att du är bäst på parkeringar. Jag lovar han sa det. Mm. På allt jag har. Mm. Jag vet inte om det var mellan alla. Så ja, men du har du afro och din mamma kan jag säga det. Jag har också alltid varit grym på det. Ja, jag vet inte hur pappa vet, men... Men han är också duktig på det. Mm. Fick parkera då, menar du, just klart. Ja. Yeah. Ja. Vanlig parkering är easy. Ja. Yeah. Nice, Lille. Jag säger att bara när pappa fick parkera, han ska vara. Vet du vad vi ska äta idag? Ingen aning. Fläskpannkaka. Gott, va? Mm. Ska du ha korv eller bacon? Bacon. Ännu bättre. Men du, lingonsylt fattas. Vi måste nå och köpa det, för ja, det måste man ha. Ja, lingonsylt. Gör du inte? Nej, jag tror ingenting på. Nej, jag måste ha lingonsylt. Ja. Det är så jävla gott. Jo. Hon är jävla duktig. Hon är snart klar här. Far har råkat lägga sina gäst här. Av någon anledning. Ja, det är jag. Va? Dina gäst. Så har vi nog Liam. Helvetes massa burkläsk. Mest av det är här i alla fall. Vet du, tusan.
två flak. Ja, det är dock inte alla. Jag väntar två flak till, tror jag. Om jag inte missminner mig. Men en del i alla fall. Fan vad det är tungt med flak. Jag håller på att göra kycklingfilé i ugnen. Och vi andra ska äta fläskpannkaka. Så det ska jag påbörja om ett tag när kycklingen är klar i ugnen. Lite kycklingsallad till Mr. Masterpipe, Marcus. Den ser rätt nice ut faktiskt. Kolla in! Alltså, det ser så gott ut. Alltså, hungrig nu och så sugen på det. Alltså, jag vet att det är barnmat, det är lux. Det är många vuxna som inte gillar det. Men ja, då får jag väl vara barn. Ja, då är det dags att ta ut den första i alla fall. Och så ställer vi ut den lilla. Den har lite gul färg. Ha? Ska jag servera kidsen och så. Liam har en timmes prack här nu. Innan match. Så en timmes prack, sen en timmes paus och sen så är det matchstart. Så han ska visa lite käk och så. Marcus har redan ätit, Adam är på träning plus han är hos farmor och hjälper henne med klippa gräset. Det är precis vid hans träning så att säga. Så att han stack iväg och gjorde det. Och Gabriel och Ludvig ska ju såklart äta också. Vill du ha det bakom dig? Vad säger du? Vill du ha maten där bak? Ja, tack. Ja. Tack så mycket. Varsågod. Nu börjar hans prack. Har du tid? Ja. Jag vill bara wish you luck, man. GL, du, hoppas inte du ses två skadad nu. Nej, det tror jag dock. Men ja. Lycka till, grabben. Tackar. Nina, kolla på Gabriel och hans feta bil han har byggt. Kolla in den. Jag sa till dig att den borde vara lila, mörk den lila. Sönder, den är sönder just nu. Okay, yeah. Kanske inte är så vacker. Vi har tagit några skott på oss. Det är gett av, va? Ja. Yeah. Oj, det ser du så ut. Det är ju detta utdraget, är det. Okej. Okay. Ni som tittar, gillar ni GTA? Gabriel spelar det ofta nu. Åh, är det in? Kolla! Det här är hans kompisar. Ja, jag fattar ingenting. Men ja, det var hans. Mitt Adam. Åh! Den blev inte... Ni klarar den? Ja. Okej, nice. Okej, jag tror de flesta kommer faktiskt börja och spela på massörerna. Jag har känslan av att människa gulliga, inte ersätta inte. Titta. Facet har varit en status länge. Alltså, det är mer så status i Facet. Är du fin kille? Vad sa katten? Ibland, eller oftast vill han prata, men... Frågan är om vi ska säkert ta in en reaktor in i te, så har alla möjligheter att ansluta när han känner sig... Ja, men titta, ser han väldigt trött ut. Här är han! Ja. Du. Så, nu är det dags.
Nu ska den på. Nu ska den på. Det är game day. Ja, alltid. Du i alla fall, inte alltid jag, men... Nice! Yay! Nu är det snart matcha. Såja! Sådär. Nu ska Leon spela alldeles strax och jag ska hoppa in i matchen och njuta av bra CS förhoppningsvis. Som går som sagt 6-1 och vi hoppas på 7-1 när kvällen är slut. Kommer att avsluta vloggen här nu. Jag hoppas att ni är i streamen just nu och kikar på den. Om inget annat så imorgon för er kommer matchen upp även här på YouTube. Kommer att klippa den ikväll. Så ha det gött. Ta hand om er. Så ses vi snart igen.